Vill du gå på balen den 14 juni på Birgerhavsbad? Har du glömt att fixa baldejt har vi lösningen. Peter lanserar The Date. Ta Ida Rosengren till exempel. Ida är en 180 cm lång donna som gärna spenderar en fredagkväll på Netflix för att förundras av häftiga ljuddokumentärer. Är du lång, minst 183 cm lång och har kostym, då kan du ansöka att bli Idas baldejt. Ring vår hotline 0911 400 595. Så till denna vecka så ingår champagnelunch och biltransport i Fresh Mercedes. Men vänta, ringer du redan idag ingår även hotellfrukost samt bad på äventyrsbadet dagen efter. Och du, behöver du en dejt till balen så skriver du till date@ptown.se.